Mitt namn är Daniel Svärd och jag har glädjen att sitta här med Thomas Sterner, professor i miljöekonomi vid Göteborgs universitet. Och du pratar 5 språk flytande. Så jag fick välja här nu. Ja, just det. Det är svenska. Det är istället för tyska eller spanska eller franska. Så jag är tacksam att vi kör på svenska. Ja. Och din styvpappa, han hade Röntgen och Einstein som lärare. Ja. Berätta om hans minnen från den tiden. Ja, han doktorerade i Berlin på 20-talet. Och han det fanns någon kvinna, jag uppfattade det som att det var dotter, men sen har jag ju någon som har påpekat för mig att det kan inte ha varit hans dotter, men det kan ha varit någon annan i familjen som i alla fall en ung kvinna. Han låtsades vara intresserad av henne och följde med hem liksom, och hon spelade pianot och sådär, och han var ju bara intresserad att se om Einstein åkade komma förbi så att han kunde liksom få ett tillfälle att säga någonting om sin avhandling eller någonting. Det var hans egentliga intresse. Ja. Du har själv varit lärare i många år. Hur viktigt är läraren liksom, och hur mycket är studenten? Nej, nu blev det ju en konstig koppling mellan mig och Einstein. Kan en briljant student liksom excellera med en medioker lärare, eller kan en briljant lärare tända igång en medioker student? Jo, men så, det är klart att så är det ju lite grann. Och det är ju underbart att då och då ha några doktorander som är lite extra briljanta. Det är spännande för en själv och roligt. Målet måste ju vara att ibland blir studenterna bättre än mig själva. Mm. Det ska väl vara så med varje generation. Ja, just det. Ja. Förhoppningsvis. Det kanske skulle vara deprimerande om alla ens doktorander var smartare än man själv var, så att säga. Men det är ju underbart när det är några som är det. Och som är liksom... Hur lyckas man vara handledare då? Du har handlett många olika delar av världen och sådär. Vad krävs en bra handledare i ett doktorandprojekt? Det är ju olika. Det är ju... Inga jämförelser i övrigt, men på ett sätt är det som ett äktenskap eller samboende eller något. Det är väldigt olika hur det ser ut. Alltså att det, ibland är man... Du har tittat ihop sedan 75 någonstans. Så du har god erfarenhet där. Ibland är man en storbror eller en pappafigur. Ibland är man fixar man pengar. Ibland hjälper man folk som kan vara bra på matte, med fast de kan inte uttrycka sig, så man hjälper dem liksom skriva bra engelska. Och ibland är det själva ekonomin man lär ut. Så det är lite olika, det beror på vad man själv har för styrka i förhållande till den. Så ibland är man ju någon slags livscoach som kan ha bra idéer, men så har man massa klimatångest och liksom får inte gjort eller någonting. Så det är ju väldigt olika, och det är verkligen... Jag har haft doktorander som har varit briljanta i något avseende. Duktiga matte, men sen så vet de inte vad de ska studera för problem. Eller sådana som har väldigt bra idéer, men behöver hjälp med matten. Så det kan vara väldigt olika. Och ditt ämne miljöekonomi, det är ungefär lika gammal som du själv. Ja, du föddes i USA. Mm. Jag brukar säga det, att Resource of the Future är lite grann ämnet... på ett sätt hem då. Och det skapades just 52 faktiskt då, när jag föddes. Mm. Fantastiskt. Ja. Och... jag jobbade där ett år då, 98-99, när jag bodde i Washington. Mm. Och det här ämnet då, det har blivit liksom lite hetare än någonsin. Ja. Det är krosspunkten mellan samhället och det som är där ute, miljön. Ja, just det. Det är ju så, man behöver ju förvisso kunna lite fysik och lite kemi och sånt där för att förstå vissa miljöproblem eller kunna lite ekologi eller någonting. Men det är ju inte naturen som skapar problemen, utan det är ju människor som skapar problemen. Fast det är jordbävningar och meteoritnedslag och sånt, de skapar mycket problem också. Det är sant, de skapar problem. Men det är inte egentligen, det är inte typexemplet på vad vi kallar för miljöproblem. Nej. Utan det är ju typiska miljöproblemen är ju sånt som människan skapar, och då behöver man kunna lite ekonomi och lite andra samhällsvetenskaper för att förstå varför skapar människan miljöproblem. Mm.
Och miljömöjligheter då? När skapas de? Och vad är de? Ja, världen är väl full av möjligheter, som sagt. För jag tänker, liksom, den freudianska analysen, den är ju mycket inriktad på problem och liksom tidiga trauman och sådär. Men coacher och KBT-terapeuter, de pratar om vad kan vi göra idag för att det ska bli bra imorgon? Mm. Hur kan vi liksom njuta och använda miljön? Mm. Vad är möjligheterna? Som sagt, jag vet inte riktigt om analogin, men den är ju lite kul. Din analogi mellan psykologi och ekonomi där. Och visst är det väl som så att ibland kan man se ett landskap som i någon bemärkelse är förstörd, det är avskogat till exempel. Men så visar det sig att det kan skapa nya möjligheter. Folk kan uppfatta att det är vackert när det är avskogat. Så det kan vara någon form av turism, någon form av aktivitet. Ibland är det som så att naturen kan användas på sätt som vi inte hade tänkt på förut. Mm. Och områden i öknen till exempel mycket väl kan uppskattas för sin skönhet och kan finnas former av rekreation eller nöje eller så. Så ibland kan ju naturen användas. Och ny teknik gör ju att vi kan se på skogen till exempel. Kan vi se på att det är inte bara en källa till timmer eller ved eller pappersmassa. Vi kan plötsligt se helt nya saker. Dels rekreation, det kan vara värden för själen. Och man kan tjäna pengar som någon form av turistnäring. Men man kan också se att det kanske är utgångspunkt för läkemedel, för kemi eller för någonting annat. Man kan finna nya möjligheter. Om man tänker jobbmässigt så tänker man ju ofta att koldioxidskatt, liksom, att det är som ett vått täcke så där, tänker kanske amerikanerna över ekonomin. Men om spelfältet är jämnt, om alla har samma skatt globalt och de pengarna går in i ekonomin, så känns det som att entreprenörskap liksom, och det småskaliga kommer ploppa upp så att det blir morgondagens Tetra Pak och morgondagens Ikea och morgondagens liksom miljöteknologiföretag. För de har svårt att växa i skuggan av globala kolföretag och globala oljebolag. Ja, Sverige har ju en helt unik hög koldioxidskatt. Vi har ju över 1 000 kronor kilot, tonnet. Men det har ju inte gjort att Sveriges ekonomi på något sätt går sämre än andra länder i Europa eller sämre än USAs. Så det finns ju inte alls något enkelt samband mellan att man har en hög koldioxidskatt. Man kan snarare säga det som så att någonting måste man ju beskatta i en ekonomi. Antingen beskattar man arbete eller alla konsumtionsvaror genom en moms. Eller också beskattar man vissa konsumtionsvaror. Eller också kan man ju beskatta fastigheter som bostäder. Det finns många saker man kan beskatta. Och det är väl ganska bra att beskatta någonting som är både miljöstörande och dessutom en källa till intäkter för staten. Det är utmärkt. För att det verkar ju liksom kunna ploppa upp otroligt mycket jobb i ett samhälle som ställer om till green tech. Ja, det är solpaneler och vindkraft. Till och med i USA där fossila bränslen fortfarande spelar en stor roll, så lär det finnas ungefär lika mycket folk som jobbar i green tech. Så att det är ju väldigt snabb frammarsch på förnybara energikällor. Och i Tyskland har man ställt om ekonomin väldigt mycket subventioner till solpaneler. Och här har vi då en hög skatt. Hur ser du på morgondagen? Hur kommer världen att lyckas? När vi skriver historieböckerna om 100 år, vad var det som hände för att liksom jorden fortskred och blev ännu bättre? Jag tror både det tyska och det svenska exemplet är väldigt viktiga där. Alltså att det är jätteviktigt. Vi behöver ha fördelen med koldioxidskatt är bland annat att det är det enda sättet att komma åt nya sätt att nya källor till utsläpp.
Man kan reglera en industri i taget. Man kan ta stålindustrin eller bilindustrin eller transport eller cement eller något annat. Och försöka finna tekniska lösningar. Men det finns ju alltid nya sätt. Folk kommer så småningom ha privata helikoptrar och bubbelpooler i kallt klimat som alltid står på i värme och sånt där. Det finns ju 100 sätt. För om man löser teknikfrågan i stålindustrin och en massa andra industrier och transportsektorn, så sjunker ju faktiskt priset på olja och kol lite grann. Och då kommer andra människor hitta på nya sätt att använda dem. Det är ju starka, bra energibärare. Så att enda sättet som i princip kan förhindra nya sätt att använda och släppa ut koldioxid är ju en koldioxidskatt. Så det är till fördel för koldioxidskatten. Men det är svårt i de flesta länder, särskilt de länder som har egen produktion av olja och kol, så visar det sig att lobbyismen är så stark att det går inte lätt att beskatta koldioxid. Och då kan det vara ett mycket mer framkomligt sätt att locka fram ny teknik, som vad tyskarna har gjort, att ge ett starkt subvention till solenergitak till exempel. Det är fantastiskt, för det har satt fart på hela den solpanelindustrin och skapat, den blir ju också en lobbyorganisation så småningom, som kommer att liksom lobba för sina intressen. Och det blir en motvikt mot kolindustrilobby. Så det är viktigt. Bägge styrmedlen är väldigt viktiga. Och ditt doktorandprojekt, det kretsar kring Mexiko. Vad som händer när man liksom subventionerar billig bensin och bränsle i ett utvecklingsland. Och det har ju inte blivit någon sån här superekonomi av det, relativt åt till exempel Norge, där man har haft höga skatter och sen investerat intäkterna för framtiden. Ja, Norge har ju skött detta väldigt så klokt som möjligt. Men i många utvecklingsländer som har olja så... Du bodde i Mexiko. Jag bodde i Mexiko ett år och skrev min avhandling där. Och där kan man säga att oljan sipprar in i varenda por av samhällskroppen på något sätt. Att alla de smartaste som vill tjäna pengar, de vill jobba helst i oljeindustrin. Och mycket annan industri blir olönsam. Jag känner en mexikanska och hon är just från oljeindustrin. Ja, det är typiskt. Det finns strukturella mekanismer som gör att andra verksamheter som turism eller bara industri, jordbruk och så, de blir olönsamma därför att oljepriset pressar upp värdet på peson. Så att andra verksamheter, arbetskraft, kapital och sådär blir dyra och det blir svårt att sälja dem. Så att man får en utslagning av industrin faktiskt. Ja. Och sen så klev du lite norrut till Washington. Ja. Du bodde i Washington. Jag bodde i Washington. Jobbade för Världsbanken. Både Washington och New York. Jag har bott i olika perioder. Och i Washington jobbade jag dels för Resources for the Future och dels för Världsbanken. Och vad gjorde du för Världsbanken? Jag var sekunderad, så att jag satt i en forskningsavdelning. Jag satt egentligen och skrev rätt mycket på min egen bok om styrmedel. Men jag kunde där använda hela Världsbankens expertis. Jag hängde faktiskt väldigt mycket i Världsbankens fina fisk. Och intervjuade folk ungefär som du gör. Ja. Så där finns, det jobbar ju tusentals människor i Världsbanken i Washington. Och minst 100 av dem är hyperintressanta människor som kunde många språk och hade doktorerat i många ämnen. Och höll på och ägnade sitt liv åt att försöka fasa ut bly från bensinen i Tadzjikistan och sådana saker. Ja. Så jag lärde mig, intervjuade folk om olika miljöprojekt som Världsbanken drev i olika länder. Och lärde mig lite om styrmedel i andra miljöer helt enkelt. Ja. Och så bodde du ganska nyligen i New York. Ja, då jobbade jag för en miljöorganisation, en väldigt speciell miljöorganisation som heter Environmental Defense Fund. Jag är van vid svenska miljörörelser som Jordens vänner och Folkkampanjen mot kärnkraft och sånt där som bedrivs med någon slags folklig amatörism. Medan det här är
EDF är liksom som en kamporganisation med väldigt professionella, väldigt näringslivsmässiga metoder. En hierarkisk organisation, byggd för att vara effektiv. Den har en budget på flera miljarder, vilket är imponerande för en miljöorganisation. Och 500 anställda. 500 anställda, mycket konsulter utöver det och sådana. Och så syftar till att både påverka den amerikanska regeringen, i viss mån andra regeringar och storföretag, och ändra sina strategier i miljövänlig riktning. Mm. Och vad var ditt bidrag då? Du var chefsekonom? Jag var chefsekonom, ja. I olika saker, men bland annat så jobbade jag med att min forskargrupp där räknade ut och gjorde en modell för att visa hur effekterna av en koldioxidskatt i USA, och den gick jag till kongressen och senaten, och det är väldigt roligt som svensk att få komma se hur det fungerar, hur man får tillgång till, för det köps och säljs i praktiken, där vill man träffa en senator så måste man känna folk som har gett bidrag till den senatorn, och så det är liksom en organiserad, som vi uppfattar som nästan korrupt, men den är ju reglerad metod att få tillgång till. Så får man presentera vad man har för idéer, och får man en halvtimme och så. Och då brukar det vara samma sak flera gånger, att de sa att det var mycket pengar. Detta, det var just den perioden när amerikanska regeringen höll på att släckas ner för att de inte hade pengar. Så skatteintäkterna var ju liksom, det var intressant. Och sen så sa de, och så är det bra för klimatet också. Mm. Men det skulle ju vara politiskt självmord. Liksom. Hur ska man få folk att acceptera så hög koldioxidskatt? Och då pratade vi om 100 kronor eller 50 kronor per ton. Och då var det ju roligt att kunna berätta att i Sverige har vi 1100 kronor. Och det är liksom ingen som vet. Det är ingen som märker. Mm. Mina amerikanska vänner trodde ju ofta att svenskarna skulle vara så deprimerade att de inte skulle komma upp ur sängen med en så hög koldioxidskatt. Men det är ju faktum att det är ju ingen som tänker på det dagligdags. Nej, det är då. Och om man tänker på amerikanska som Al Gore då. Mm. När liksom, efter de då har tjänstgjort. Efter de hade den här möjligheten att de facto påverka på riktigt liksom. Genom att göra deals och uppgörelser. Då kommer de ut och säger att nu tycker jag att vi ska göra så här och så här och så här. Och dokumentärfilmer som man gör, det åker runt i privatjet. Har några klipp från det liksom. Vem kan ändra fotavtrycket, människans fotavtryck? Men Al Gore har väl gjort mycket nytta med sina föreläsningar och sin film och sina olika. Det tror jag verkligen att han har gjort och når många människor. Och det är klart att det kan kännas lite konstigt att han gör det huvudsakligen efter han är vicepresident. Jag vet inte riktigt vad logiken i det är, men jag skulle tro att när man är president så är man tämligen fången av dagssituationens logik. Mm. Och att inte ens en klok amerikansk president har riktigt tillfälle att tänka efter på långsiktiga frågor medan han är president. Eller vicepresident i det här fallet. Och du har också forskat på det som ligger mellan USA och Europa. Nämligen havet, dess fiskar. Ja. Mm. Och du har fiskat sen du var liten grabb uppe i Marstrand. Jag har fiskat mycket. Fiskat mycket med nät. Och då har jag gjort det som, det är ju så att det har varit lite fejd mellan fiskeribiologer och ekonomer. Där fiskeribiologerna ofta säger att ni får mindre och mindre fisk. Och då så säger professionella fiskarna, det är bara marinbiologerna är dåliga på att fiska. Och de professionella fiskarna, de fångar mer för att de har bättre metoder. De har bättre metoder varje år, de förbättrar sina metoder. Och det, normalt sett är vi ju positiva till teknisk utveckling, men det är klart att ska man bedöma beståndet av fisk i en viss, låt säga en vik, då är det ju faktiskt smart att använda exakt samma metod varje år på samma plats. Mm. Om man då ser att med ett sånt nät med liksom av den exakt den maskstorleken och så vidare, så fångade man ena året 10 fiskar och 20 år senare fångar man en. Så kan man ju vara säker på att det beror då på
beståndsförändringar. Så jag har gjort det marinbiologer brukar göra, nämligen använt samma teknik i samma vik hela mitt liv. Ja. Och jag kan säga att jag brukar ju fånga en stor mängd torsk och lösbötta och tunga och annat. Och nu för tiden, det var flera år sedan jag såg en fisk. Däremot finns det rätt mycket krabba och hummer nu. Mm. Så det är skaldjur vi ska äta till? Mm. Ja, ja, hummerna får vi inte ta då. Så det är, men krabbor får vi äta. Och sättet att liksom taxera havet, att få det långsiktigt lönsamt för fiskare och för samhället som äter fisk. Vilka är de bästa styrinstrumenten där? Ja, det är ju en väldigt bra illustration detta för det dilemma vi står inför. För att det är uppenbart för alla ekonomer att vi har ett marknadsmisslyckande. Fri företagsamhet fungerar bra i jordbruket till exempel. Men det beror ju på att var och en, varje bonde äger sin mark. Mm. Kan man maximera skörd? Ja, men i fisket så är det ju så att det är ingen som äger varken havsbotten eller liksom själva fiskbeståndet. Men kan man börja stycka upp havet och sälja ut det? Ja, det är ju i princip det som det främsta styrmedlet vi idag pratar om. Det är ju någon slags fiskekvot. Det är ett virtuellt uppstyckande av resursen kan man säga. Och det är, tror jag, kanske det enda vägen att gå som är effektiv. Det är inte alls någon lätt väg. Det finns en massa problem med den metoden. Mm. Men det är nog ändå i grunden kanske det enda sättet. För att det är ganska improduktivt som det är nu där fiskeribiolog och fiskerimyndigheter försöker reglera fiskare som försöker komma runt regleringarna. Det är liksom en slags ställningskrig där som är väldigt improduktivt. Det vore bättre att ge resursen till fiskarna men samtidigt liksom på ett sådant sätt så att de verkligen får ett incitament att hantera den och förvalta den långsiktigt. Utvecklas och bli mer värt imorgon än idag. Mm, mm. Och vilka länder globalt har lyckats bäst med fiskeri tycker du? Bland annat på Island lyckats ganska bra. Mm. Och det kan hända att det beror på att det inte är någon slags kuriosa där. Utan det är ju liksom en av de viktigaste näringarna de har på Island. Ah. Så de har varit väldigt... Först var de oerhört aggressiva och stod på sig och konfronterade den brittiska flottan på ett sätt som få andra nationer har vågat för att hävda sin 200 mil gräns då. Det var Island liksom pionjärer i det. Det är ju förutsättning nummer ett, att den isländska staten bestämmer över isländska vatten. Mm. Sen det nästa steg är ju att lösa allokeringen mellan fiskare och det har man gjort med sådana här överlåtsbara fiskekvoter. Mm. Så det har lyckats ganska på det tror jag gäller delvis i Chile, Nya Zeeland, USA och Kanada. Det finns andra länder som, där man har gjort framsteg åtminstone när det gäller fiskeförvaltning. Mm. Men i EU tycker jag det ser lite mörkare ut. Och det är komplicerat av att det är många lager. Mm. Så fiskeförvaltningen här, det är delvis avtal mellan Sverige och Danmark, det är delvis lokal förvaltning, det är delvis EU, det är delvis svensk rätt. Det är massa olika principer som komplicerar saken. Mm-hmm. Och du har en grabb som är fiskhandlare och en som är filmare och sen en tredje som har precis nu doktorerat i miljö. Ja, just det. Berätta om hans doktorsavhandling. Ja, han har skrivit... 5 kapitel disputerat vid Chalmers i fysisk resursteori. Och han började med ett problem om hur man ska jämföra olika klimatgaser med varandra. Mm. Så det är till exempel metan och koldioxid och det är även till kväveoxid och lite andra gaser. Det är ganska komplicerat problem hur mycket ett kilo metan är. Och det är viktigt detta för i USA till exempel håller man på att avveckla kolet och övergå till naturgas. Och om det är bra eller dåligt för miljön, det beror bland annat på hur man ska jämföra. För man får lite metanutsläpp så får man mindre koldioxid. Så det är väldigt viktigt att kunna göra den här översättningen. Mm. Men när han hade jobbat med det i några år så kom man fram till att det är så bråttom att göra någonting åt själva klimatproblemet. Att det viktigaste är ändå
att lära sig hur man kommunicerar och hur man undervisar om klimatfrågan. Mm. Så att sen skrev han ett par artiklar om vad det är folk inte förstår och hur man ska kommunicera. Mm. Och sen har han skrivit ett kapitel i ekonomi också som handlar om resurshantering och hur människan hanterar resurser som till exempel allmänningar och skog och så. Mm. Och just det ämnet, där kommer du ut med ett paper själv. Men före detta Nobelpristagerska som dog. Ja, Eleanor Ostrom och jag och två personer till har en artikel om hur man ska, betydelsen av en princip som kallas för grandfathering. Som går ut på att man etablerar en slags rätt. Så om man alltid har fiskat till exempel, jag har alltid fiskat i den här viken, så har man en slags rätt att fortsätta att fiska där. Mm. Och den principen hävdar USA också till exempel. De släpper ut vad det nu är, 20 ton koldioxid per person. Då hävdar de att om vi alla ska minska till hälften så ska de minska till hälften av vad de släpper ut. Och vi minska till hälften av vad vi släpper ut. Då skulle de släpper ut 3 gånger så mycket. Det kommer de göra efter vi minskar med hälften också efteråt. Det blir en slags rätt. Som en slags first come first served. Den starkes rätt kan man säga. Ja, lite grann är det. Den som traditionellt, den tjockes rätt också. Jag brukar äta 1 kilo och du brukar bara äta 1,5 kilo. Om vi måste minska bägge två så minskar vi 10% var. Mm. Det är inte självklart att det ska vara så. Mm. Och det tycker till exempel inte fattiga länder som Indien. De tycker att vi ska släppa ut lika mycket koldioxid var och en, varje person. Mm. Det är en helt annan princip. Så vi jämför de här principerna, grandfathering och andra principer i den artikeln. Så. Mm. Och vad minner du ut det? Vad kommer fram till? Ja, det var spännande faktiskt. För att vi var 2 av oss som gick in i det här projektet var ganska skeptiska mot grandfathering som princip. Och det höll väl Eleanor delvis med om. Men hon försvarade principen lite grann också. Att ibland är resursanvändare och de kan vara så mäktiga och så besvärliga. Så det finns inget annat sätt att få dem till en förhandling än att delvis erkänna deras rätt. Mm. Till resursen. Mm. När man sätter sig ner och berättar om hur de förhandlade om vattenfördelning i Kalifornien. Och satt en del av de gamla är inte så trevliga. Men ska vi lösa vattenförsörjningsproblem i Kalifornien måste vi få dem att sätta sig vid bordet. Ja. Och i den förhandlingen blir det ett slags erkännande av deras rätt. Ja. Och så. Alltså det är liksom hon menade att man måste se bägge sidorna av detta. Och du växer upp i London och går på elitskola vid Westminster. Mm. Men du har ingen kavaj idag. Du fick nog av den varan som grabb. Ja, jag växte upp i slips och med mycket välpolerade skor. Så det var inte så kul. Man lärde mig mycket. Ja. Och sen på andra sidan kanalen så får du ett hedersamt uppdrag på Collège de France. Ja. Det var 2015 så blev jag invald i Collège de France. Det var kolossalt roligt. Så det är en väldigt prestigefylld institution. En anrik institution från 1600-talet. Och så det var ett år jag var i Collège de France. Det som sagt var en väldigt fin institution. Och väldigt intressanta samtal där. Mycket intressant forskning. Min roll det var ju att ge 9 föreläsningar under ett år. Mm. Men de betonade för mig att det var väldigt viktigt att de var på vacker franska. Ja. Så det var mycket arbete med att förbereda föreläsningar. Ah. Och de handlade om beskattning? De handlade om miljöekonomiska styrmedel allihop. Den första var, som också skedde inför den allra största publiken. Då var det ju kanske 500 pers där och det sändes ut över hela den, i alla fall den franskspråkiga världen. Liksom. Och jag hade frågestund efteråt med dussin länder, så att folk i N'Djamena och massa orter i Algeriet och vidare och ställde frågor om föreläsningen. Ja. Och sen var det uppföljningsföreläsningar, de var lite mer specialiserade. Då pratade jag kanske om problem med som trafikhantering eller fiske eller
problem när förorenarna har för mycket makt så att det är svårt att beskatta dem. Olika styrmedel under olika former av restriktion som är praktiska svårigheter som det ofta är. Du, kommande år, vad är din dröm att lyckas åstadkomma? Vad kommer ditt blivande magnum opus? Ja, jag vet inte, men jag har en ny artikel som jag precis fick publicera bara för någon vecka sedan i Nature Sustainability. Handlar om styrmedel för att hantera planetära gränser i det som vi kallar för antropocen. Där jag samlat en 26 personer som har skrivit den här artikeln. Vi har jobbat i ett par tre år. Vi började med en workshop i 2 dagar i Göteborg och sen så skrev vi och sen så fick jag lite tidskrifter och så skrev vi om. Och så. Det är en lång process. Där bland annat Johan Rockström ingår som ju är en av dem som har skrivit om planetära gränser. Och vad innebär det? Ja, planetära gränser, det är liksom att vi blir fler och fler människor och vår ekonomi blir mer och mer resurshanterande. Och så småningom så når vi gränser som är liksom för hela planeten. Ett exempel är just koldioxidhalten i atmosfären. Och ett annat är ozonlagret. Och ett tredje kan vara gränser för hur mycket arter vi utrotar och så vidare. Vattenförsörjning, fosforhantering och en rad olika saker. Där vi stöter in i gränser, ungefär som något som växer in i ett slutet rum. Mm. Och så måste vi lära oss att hantera de gränserna, för det är människan som på något sätt styr över planeten. Man kan tänka sig den här lilla bilden av en rymdkapsel, ett rymdfartyg som far iväg. Så. Och någon frågar liksom, vem är det som kör egentligen? Mm. Och det är vi. Det är människan som styr. Så att hur planeten kommer att se ut i framtiden, liksom, vilken temperatur den kommer att ha, vilken biodiversitet, hur surt havet är. Så. Det är människan som bestämmer det. Det finns ju naturkrafter som styr sånt också, men människan styr mest för närvarande. Och då måste vi ju lära oss att köra helt enkelt planeten. Mm. Elon Musk, han vill att vi ska vara på 2 planeter, Mars och här. Mm. Hur är det när man då bygger från scratch på ett nytt ställe? Framtidsversionen av Mars liksom att... Det vet jag inte. Jag tycker tanken på att vi ska ge oss på en annan planet är lite skrämmande och lite oroväckande. Jag tycker att vi ska lära oss att sköta det vi har först. Men jag vet inte om det är en bra idé och vad vi har att hämta på Mars. Om man tänker liksom på universum som helhet. Människan har ju ofta en ganska hög tro om sig själv. Mm. Och om vi tänker på hur pass lite vi påverkar klimatet relativt solen och andra stjärnor och liksom andra hela himlavalvet, så är vi ju en pytteliten del här. Har vi en övertro på vår egen förmåga eller vår egen påverkan? Ja, universum påverkar vi så vitt jag förstår väldigt lite. Men förhållandena på jorden, där är det ju just nu människan som styr. Annars finns det ju naturkrafter som styr. Temperaturen har ju alltid växlat på jorden. Mm. Vi var på väg mot en ny istid ganska nyligen. Ja. Nu har den avbrutits kanske. Precis. Så är det ju. Och det är människan som styr mest vad som händer. Det är därför det ordet är lite träffande, det här att kalla det för en geologisk epok nu, antropocen, och säga att det är människan som på något sätt är den avgörande kraften. Och då får vi ju lära oss att ta det ansvaret. Mm. Mm. Och dagens människor, de verkar ju betydligt mer liksom måna. Den allmänna insikten. Det är lite olika det. Ja. Det är lite olika. Jag menar, visst finns det finns de som är otroligt måna om detta. Både otroligt aktivistiska. Men jag tänker just medvetenheten. För det är som rökning på 60-talet, det var inte farligt liksom. Nej. Men helt plötsligt så vet alla om att det är farligt att röka. Precis. Och så kanske det håller på att ske med klimatet då. På vissa områden så ser man detta som rökning. Fast inte alla länder, ska man ju vara medveten om. Men visst, i stora delar av Europa har ju rökningen minskat kraftigt.
Och det finns fler och fler människor som tänker förnuftigt kring mat. Och så. Men den genomsnittliga köttkonsumtionen stiger ju fortfarande kraftigt. Vi har en bifurkation kan man säga. Där somliga liksom inte äter någon kött alls. Till exempel vegetarianer. Men genomsnittet ökar och det beror ju på att det finns somliga som stoppar i sig groteska mängder protein varje dag och proteinpulver efter träningen liksom också. Så att det finns många, så det går åt två olika håll. Och man kan inte säga att genomsnittet, att alla har blivit klokare. Det kan man inte säga. Tack för att vi fick bli lite klokare idag i alla fall. Tack, och lycka till i din viktiga forskning för framtiden. Tack ska du ha. Tack så mycket.